Du hade någon sjunkbett på, men vad sa du det var? Nej, fan, vad var det? Ja, nu ska vi se här, nu är Per igång och kastar här. Han kunde inte glömma den här lilla 10-6an, 5-6 och OPST. Den har tydligen satt sig skallen på Per. Och det är ju trevligt när man kan förmedla någonting som folk tycker om. Jag säljer ju inte de här, utan det är ju, det får man ju köpa själv. Ja, det är verkligen sagt, men det här är ju liksom, det är rätt skoj, för det är definitivt ingenting som jag har hemma här, eller någon motsvarande egentligen. Nej. De enhandsbön som jag har i den här klassen, de är ju oftast lite grövre eller tyngre. Precis, men, precis. Och här sitter som sagt var en OPST nu på 300 grain, och det motsvarar 19,1 gram. Och det är ju så med de här korta skadjetlinjerna att där räknar vi inte med spetsen. Utan men där, det som jag kör här, det är någonting som heter en movspets. Och väger en sån? Vad väger en sån? Ja, denna spetsen, den ligger på 5 gram cirka. Och just denna som Per kastar med nu, den är alltså, den största delen är flyt, så är det bara 2,5 fot sjunk T8. Men det fina med de här OPST-linjerna är ju att de bär ifrån flyt upp till T8, T10, liksom hur man vill fiska då, va? Det värsta med bra spön som kastar långt är att du får ta in sig in i helvete mycket skjutdina. Jo, men där har nog killarna bort i Alaska en poäng, för de fiskar på det viset. Jo, visst. Och det, du kan ju liksom hålla på, alltså vill du så kan du ju liksom fiska in linan i vägen. Liksom. Det är klart du kan göra det. Och det var lite så BG sa när vi började prova det här. Om man tittar på killarna nere i Mörrum som ändå står och syntar hem. Jo, visst. Då har man ju mycket mer att synta hem. Ja. Jo, det ligger lite i det här, ser du. Men som sagt, det skulle vara skoj att bara få skriva om den här. Testa mitt urgamla Paul Scandinavia. Ja, det ska vi göra. Jag testade igår på ett Bringsen. Ja, det skrev du på loggen. Långkast, men det var... jag kanske upplever spöet lite för tungt för mig, men... De är lite tunga egentligen. Ja, det passar inte så fint som detta gör det, eller? Ja, nej, fan, det här väger ju hälften mot en Bringsen. Ja, precis. Då får du en annan kaströrelse också, liksom, så att det är ju... Precis. Och det är kul att se Per hur han hanterar den här, för det är som jag har sagt tidigare, det är många som har haft lite svårt med den här korta dynan. Och det är inte helt enkelt, alltså det, man får inte vara för jävla aggressiv, för då börjar det fladdra och hoppa liksom, utan det gäller då. Men det är lite skumt egentligen, för att normalt sett så har jag ju liksom en, ja, mer tryckig kastning normalt sett liksom. Så att en ganska aggressiv stil, ja, och ändå hanterar du detta. Liksom, normalt sett är det liksom bara ut med skiten för vatten och så. Men, jag såg häromdagen när fiskebroder Berner var med. Han har lite svårt för de här kortare linjerna också. Men det är han inte ensam om, alltså. Men du hanterar det jävligt snyggt, Per. Precis. Nej, det är ju jättedjupt. Precis. Men ryktet gick om att Kurt Elofsson gick med en sån här sväng upp i Sävån i lördags. Asså? Vi hade ju sån där klubbfiskedag i lördags i Sävån. Okej. Okay. Jag missade i och för sig Kurt, för han bara var en sväng på morgonkvisten. Men ja. Jag bara påstod att han hade haft en sån här... liten kort, den här. Ja. Just uppe i trånga Sävån, som sagt, med buskar och träd överallt, som sagt, så är den idealisk. Och man ser ju att det är allt mer linfabrikanter som hakar på samma trend, liksom, va? De sa kanske det. Jag har inte kollat, har inte sått så mycket koll, men... Ja. Jag märker nu att jag har problem att få sträck i sista halvmeter nu när det är lite vind där ute. Ja. Här inne är ju fan ingen vind. Ja. Där ute är lite vind, som sagt. Då. Ja. Men det... Det kan ju vara så att den tafsen skulle ändras eller nej, någonting sånt. Det är skit bakom spöet, säg som det är. Nej, det behöver inte vara alls, för att det kan vara så att man kastar på lite olika sätt och allting sånt, va? Och eftersom jag kör här nu med en sjunk
T8 spets här så har jag ingen lång nylontafs. Nej, det är klart. Den är kort. Nej, det är klart. Jo, men det, så ska det normalt sett vara i alla fall. Ja, precis. Det ja, tack. Det var den sekvensen.